Ja, det är gott gäng nu ändå på hotellet alltså. Vad sa du? Det är gott gäng ändå på hotellet. Ja, det tycker jag också. Ställer du dig bakom mig eller Erika ikväll? Jag kan inte ge någon svar än. Så säg gärna innan och ljug inte för mig en gång till, okej? Okay? Nej. Jag blir sjukt frustrerad och irriterad på Bettina. Hon går fram till mig med en jävlig oskön stil. Folk är så jävla lacka på henne, alla. Hon beter sig hemskt här på henne. Hon beter sig som en jävla snurunge. Hon skriker på alla. Ja, men hon gör det. Hon hade ju sagt till Rebecka också. Ja, skittaskiga saker. Skittaskiga saker? Men man gör inte så. Nej, men gör inte det. Det är ett spel här inne liksom. Går du och fucka mig? Jag kommer inte vilja hänga med dig på utsidan. Punkt! Nu kommer jag typ bli ledsen för det var inte för mig. Jag är besviken på Bettina, alltså det känns som att det är inte hon riktigt. Alltså hon har alltid varit den glada, härliga tjejen som ja, men haft värsta livsglädjen liksom. Första gången kände sig Bettina hotad. Såna här grejer händer och när Mattias flippade på mig och kallade mig råtta eller vad fan som hände, då blev hon arg på Mattias. Men nu är hon exakt likadan, fast värre, 10 gånger värre. Man får börja tänka om och jobba bättre där liksom. Ska hon liksom kunna gå in och säga vad fan som helst till vem hon vill liksom och bara vara allmänt otrevlig liksom. Nej, man bara, kan inte vara. Fan. Nej. Alltså hon sitter och hotar mig och på en grej på utsidan liksom. Det är så jävla sjukt. Det är så jävla sjukt. Jag, liksom. Men jag bara, som hon sa, jag fattar ju ingenting. Jag bara, va? Jag fattar inte ens varför jag känner så, men jag tycker ändå att det är lite jobbigt när hon kom på sådär liksom. Jag känner bara att hon själv har varit utsatt en annan gång. Alltså jag är själv utsatt. Ja, exakt. Det är det jag menar. Jag har varit i skolan liksom. Jag tycker Bettina är något sjukt dubbelmoralisk. Från att bli mobbad från sin förra säsong så kommer hon hit till den här säsongen och mobbar andra. Ibland så hugger jag på saker som jag aldrig hade huggit på förr. Men det är för att jag pallar inte. Alltså jag känner att jag blir jävligt mycket hårdare. Och så vet jag inte om det är bra eller dåligt. Jag tror typ det är nästan lite dåligt. Men fan alltså nej, jag pallar inte ta skit. Killar har gjort det ledsen. Då ber jag om ursäkt.